Game Gamer. Hallå? Hallå? Är du där? Ja, jag tänkte börja berätta nu. Okej, nu ska du få höra hur det hela började. Det var jag och Nanna, tvillingarna Tälja och Tälja. Och så lille Frost. Lille Frost. Vi hade bestämt oss för att göra en utflykt. Det var sent på hösten och det började bli riktigt, riktigt kallt. Men just den här dagen sken solen och fåglarna kvittrade. Vi hade packat oss en matsäck och efter mycket, mycket tjat så hade vi fått tillåtelse att få låna båten. Ja, det var nämligen så att det finns en historia som vi alltid får höra så fort vi vill låna båten. Den handlar om en pojke som heter Egon och om hans mamma och pappa. En gång för länge sedan när de var ute med sin båt så försvann de. Ingen vet riktigt vart de tog vägen. Men alla tror att de kom till den farliga sidan av sjön och drogs ner över kanten till det stora isfallet. Där är strömmarna jättestarka. Och fångas man av dem, ja, då är man dödens. Ja, fast den där gamla historien om Egon och hans familj. Ja, den har vi hört tusentals gånger. Ja, så vi lovade som vanligt att absolut inte vara på den farliga sidan av sjön. När vi äntligen kom iväg, då lekte vi att vi var upptäcktsresande. Vi hittade massor av spännande ställen som man bara kan ta sig till om man har en båt. Det var mystiska platser med tigrar och krokodiler och palmer och lianer. Där ingen mamma eller pappa någonsin har varit. På vissa ställen så växte träden så tätt att det kändes som att man var inne i en lång, lång tunnel. Ja, det var nästan som att vara inne i en labyrint. Vi gled längre och längre in bland träden. Och nu var vattnet så strömt så att nu behövde vi inte paddla längre. Det var när vi skulle åka hem som problemen började. Ja, vi var inte riktigt överens om vilken väg som var närmast. Efter ett tag så märkte vi att vi hade paddlat åt helt fel håll. Och nu? Ja, nu var vi på den farliga sidan av sjön. Nanna och jag började bråka om paddeln. Och helt plötsligt så låg den bara i vattnet. Det var helt omöjligt att få tag i den. Och nu tog strömmarna tag i båten på allvar. Och helt hjälplösa så forsade vi fram mot det stora isfallet. Vi la oss ner på båtens botten och klamrade oss fast i varandra och blundade. Jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Vi skrek och ropade på hjälp, men rösterna de drunknade i dånet av vattenfallet. Helt plötsligt blev det alldeles tyst. Och det kändes som om vi flög. När vi öppnade ögonen igen så var det alldeles vitt. Vi hade landat på mjuk snö. Ja, vi hade inte gjort oss illa alls. Men båten, oj, oj, oj. Ja, den hade gått sönder i 1000 bitar. Ja, så gick det till när vi hamnade här. Nu har vi varit här i några dagar. Vi har hjälpts åt att bygga oss en lägerplats. Vi har en brasa där vi kan värma oss. Och det finns fisk och svamp som man kan äta. Vi har också hittat vrakdelar under snön som måste komma från andra båtar som också har hamnat här. Om vi hittar tillräckligt många delar så kan vi bygga oss en ny båt. Ja, så att vi kan ta oss härifrån. Men vi behöver din hjälp. Ja, och en annan sak. Det är nämligen så vi har märkt att... Ja, vi är inte ensamma. Här är menyn. Klicka på Lithea och Lille Frost om du vill spela ett nytt spel. Eller klicka på någon av leksakerna om du vill fortsätta spela ett gammalt spel. Klicka på mig och Lille Frost om du vill spela ett nytt spel. Träffa Lithea och barnen. Här är alla vi som är med i istiden. Det är Tälja och Tälje. Och jag, som heter Lithea. Och Lille Frost. Och Nanna. Egon är också med ibland. Fast mest håller han sig för sig själv. I sin iglo.
Det är jag som är Elitea. Jag är äldst. Så jag måste ta hand om barnen och se till att de får mat och värme. Barnen vill helst leka och skoja runt. Så ibland så måste man tjata på dem så att de hjälper till. Lille Frost är för liten för att hjälpa till att hämta ved eller samla mat. Han är mest i lägret och leker. Om veden eller maten tar slut så börjar Lille Frost gråta. Nanna är näst äldst. Hon är jätteduktig på att fiska och plocka svamp. Det är Nanna som brukar passa Lille Frost. Han är liten och klarar sig inte själv. Telje och Telja är tvillingar. De gillar att plocka svamp och leta ved. Men de är för små för att fiska. När de inte är ute i skogen så leker de med Lille Frost eller bygger på båten. Egon hamnade här när han råkade ut för en båtolycka tillsammans med sina föräldrar. Han kan verka sur och snål och ibland riktigt elak. Men innerst inne kanske han inte är så himla hemsk. Det är nog bara det att han är så förskräckligt ensam. Hans enda vänner är isbjörnarna och odjuren vid bron. Egon tycker om att ha det varmt och skönt. Och han älskar att dansa tango. Till menyn. Klicka på mig och Lille Frost om du vill spela ett nytt spel. Nytt spel. Vill du spela på det lätta eller svåra sättet? Spela lätt. Okej, då går vi. Det är nog dags att fiska lite. Eller vad säger du? Vi ska ta hjälp av sjöelefanten, pingvinen och sälen för att få upp fisken ur vattnet. Det roligaste de vet är att åka kana ner i vaken. Du får välja vem vi ska putta i och sen får du hjälpa mig att knuffa. Det här är ganska svårt, så lyssna noga nu. Du ska spänna fjädern, inte för mycket och inte för lite. När du har gjort det så ska du vänta tills visaren pekar åt rätt håll. Sen trycker du på avtryckaren och djuren åker iväg till något av hålen. Ska vi börja nu? Tänk att ankaret låg på havsbotten. Vi får tacka våra vänner för hjälpen. Vilken tur att vi fick hjälp med ankaret. Det hade vi ju aldrig klarat av att hitta själva. Vi får sopa bort snön och se vad som finns under. Oj, isflaket. Det var nära ögat. Skepp, oj! Hjälp!
Akta! Och hej vad det går! Akta! Haha, vi vann rodret! Tjoho! Okej, då går vi. Okej. Här är något. Vi får sopa bort snön och se vad som finns under. Nanna, du som är så duktig på att fiska, kan inte du ordna så att vi får lite fisk till middag? Ja, jag går väl och fiskar lite då. Vad är det här? Här är något. Spring för livet! Spring för livet! Jaha. Den där trasiga bron. Det verkar vara den enda vägen över till andra sidan. Om vi hjälps åt kan vi säkert laga den. Bron är byggd av magiska stenar som tycker om musik. Stenarna spelar först en melodi. När de har tystnat är det din tur att spela samma melodi genom att klicka på stenarna med musen. Om du spelar fel börjar stenarna om från början. Fast då spelar de på ett annat sätt. Då sätter vi igång. Där satt den! Där satt den! Det här var ju busenkelt. Där satt den! Lätt som en plätt. Det här var ju busenkelt. Underbart! Nu är bron hel igen. Det här gick ju galant. Här
Här är något. Vad är det här? Vi får sopa bort snön och se vad som finns under. Nu får faktiskt Telja också hjälpa till. Skicka iväg dem och plocka kvistar eller något. Klicka på båtknappen så kan vi se vad som fattas. Vad är det här? Det som göms i snö kommer upp i tö. Men vem vill vänta på det? Hallå där! Vad gör du här? Vad gör du med min såg? Har du haft två istappar under näsan någon gång? Stackars barnen, de fryser väl nästan ihjäl nu. Åh nej. Egon kom på oss. Okej. Lite mer ved till oss i alla fall. Pilla inte på mina saker, klåfingriga unge! Nej! Tänk vad gott det hade varit med lite mat nu. Här är... Vad varmt och skönt vi får det nu. Det som göms i snö kommer upp i tö. Men vem vill vänta på det? Inte lika mycket som förra gången. Han får faktiskt dela med sig lite. Ja, lite mer mat till oss i alla fall. Har inte jag sagt åt dig att inte röra sånt som är mitt? Nej, Egon tar nästan all vår mat. Innan vi går vidare så måste vi skaffa mer mat. Ja, men lite goda grejer finns det allt. Jaha. Är det här? Vi får sopa bort snön och se vad som finns under. Okej, då går vi. Okej.
plaska i Alaska, vad kallt! Vi får sopa bort snön och se vad som finns under. Vad är det här? Det som göms i snö kommer upp i tö. Men vem vill vänta på det? Ditåt. Ditåt. Det är nog dags att fiska lite. Eller vad säger du? Vi ska ta hjälp av sjöelefanten, pingvinen och sälen för att få upp fisken ur vattnet. Det roligaste de vet är att åka kana ner i vaken. Du får välja vem vi ska putta i och sen får du hjälpa mig att knuffa. Det här är ganska svårt, så lyssna noga nu. Du ska spänna fjädern, inte för mycket och inte för lite. När du har gjort det så ska du vänta tills visaren pekar åt rätt håll. Sen trycker du på avtryckaren och djuren åker iväg till något av hålen. Ska vi börja nu? Du är ju bäst på det här. Du är ju bäst på det här. Hopps! Oj, det gick visst lite snett. Bravo! Oj, det gick visst lite snett. Du är ju bäst på det här. Bravo! Det var kul, men himla kallt. Stackars barnen, de fryser väl nästan ihjäl nu. Okej, då går vi. Nej, det finns ingen ved kvar. Telje och Telja har lovat örnmamman att hjälpa örnungarna att lära sig att flyga. Om de är duktiga har örnmamman lovat att flaxa ner lite kvistar som vi kan ha som ved. Använd höger piltangent för att flytta Telje och Telja åt höger. Och vänster piltangent för att flytta dem åt vänster. När örnungarna kommer till bergets kant får de luft under vingarna och kan flyga själva.
Tänk på att örnmamman slänger ut sina ungar hela tiden, så det kan bli lite körigt efter en stund. Man får liksom springa fram och tillbaka hela tiden. Ska vi sätta igång då? Jag tror att det kommer att gå jättebra. Superbra! Nu kan vi elda i evigheter. Jaha. Här är något. Vad är det här? Ditåt. Här är något. Vi får sopa bort snön och se vad som finns under. Vad är det här? Här är något. Det som göms i snö kommer upp i tö. Men vem vill vänta på det? Hallå där! Vad gör du här? Vad gör du med min såg? Jaha. Jaha. Oj, isflaket jag står på håller på att blåsa till havs och jag är hungrig. Du måste hjälpa mig att komma i land igen. Akta dig för isberg, tunnor och stockar och sånt. Försök att plocka upp korvmackor, tårtor och annat som går att äta under tiden. Höger piltangent flyttar isflaket åt höger och vänster piltangent flyttar isflaket åt vänster.
Det var nära ögat. Vilken väjning! Wow! Och hej vad det går! Vi vann rodret! Tjoho! Ditåt! Nu kommer Egon! Då passar jag på att smyga iväg till Ligron. Ah, en tango! Jag såg ingen här. Och jag som var sugen på en tango. Ja, men lite goda grejer finns det allt. Ditåt. Jaha. Okej. Nu får faktiskt Tälje och Tälje också hjälpa till. Skicka iväg dem och plocka kvistar eller något. Okej. Hallå där! Vad vill du? Det där är tango, va? Älskar att dansa tango. Har inte du någon att dansa med? Om jag får det där seglet så skulle jag kunna tänka mig att dansa med dig. Menar du det? Ja, det där gamla skynket kan du väl få. Kom upp här på scenen så kör vi igång. Vi ska dansa tango! Du ska göra som jag gör. När pilen på skärmen blir stor ska du trycka på samma pil på ditt tangentbord. Tänk på att hålla takten. Om du inte gör som jag gör så gör du fel. Men om du dansar rätt så kanske du får seglet av mig. Man ska ha det roligt och man ska vara glad. Det ska vara soligt, man ska bada varma bad. Man ska äga mycket saker, man ska skaffa mer och mer. Och har man bara en min lilla vän så skaffar man sig fler. Jag vill ha. Ha det bra. En för lite, 10 inte nog. Ett litet träd.
skaffa dig en skog. En glass är ringet mot en glassfabrik. Lycka min vän i att vara rik. Jag vill ha ha det bra, ha det bra, ha det bra. Ett hus är löjligt, jag vill ha en stad. Åka till landet gör ingen människa glad. Bort mot galaxer i en rymdraket. Jag är så glad och min plånbok är fet. Det var bara seglet som fattades. Nu kan vi segla härifrån. Strålande. Jag tror att vi fixar det här. Ditåt. Jaha. Jaha. Okej, då slutar vi för idag. Vi ses snart igen.